Hej på er mina älskade shopping lovers, precis som jag. Vi var ju på Ullared förra veckan. Ett kvitto har hittats. Frozen 11 shower gel för 19,95. Ursäkta, du brukar inte ens ett så här tvål fast med frost på. Jag tror att Helene skulle välja en vit. Damstrumpbyxa 5-pack, vart är det? Vi lade upp en video där vi ska köpa allting på ett borttappat kvitto. Och den videon var så uppskattad, både jag och Oliver är så glada. Hur sjukt är det inte att ägaren till kvittot hör av sig till mig och skriver: åh gud, jag letade efter mitt kvitto när jag kom hem. Oliver gissade ju då utifrån kvittot hur den här familjen var och vad de hette. Och då chansade vi på Helene och Magnus. Men det visade sig då att de hette Mikael och Mattias. Alltså, fan vad kul att hon hörde av sig. Det var riktigt, riktigt roligt. Jag tog en shoppingtur själv efter den videon. Alltså jag skulle aldrig åka till Ullared och inte shoppa. Gud förbjude att jag skulle komma dit och inte spendera en enda krona. Så det gjorde jag. Jag har ju 4 stycken Ullaredspåsar här framför mig, där jag har gått loss. Och det var så många av er som ville veta vad det var vi hade köpt, så jag tänkte att jag i lugn och ro tillsammans med er här idag så går igenom påse för påse. Och vi har köpt ganska roliga grejer. Alltså vi gick till hundavdelningen, vi gick till barnavdelningen, jag gick loss. Vilken påse ska vi börja med? Oj, fick jag lite beslutdraget där. Det var svårt. Okej, vi börjar med den. Här i har vi ett plagg som gjorde er väldigt, väldigt upprörda på mitt Instagram-konto. Nämligen en ny morgonrock. Alltså jag la upp en video där jag dansar i den här och la upp en bild och ni bara: nej! Ta tillbaka den gamla morgonrocken! Vart är Anton någonstans? Och det tyckte jag var ganska roligt, men alltså den här är så jäkla skön. Alltså kolla här. Alltså den är helt otroligt, otroligt mjuk och gosig. Så jag kunde inte hålla mig. Och jag tycker att mönstret också är väldigt, väldigt fint. Så jag tänkte, why not? Jag tog tillbaka den gamla morgonrocken direkt, så att ni skulle sluta vara arga på mig. Men kolla, hur gosig. Riktigt kom. Sen så kom vi till en avdelning där det var lite spel och massa kul. Och då köpte jag den försvunna diamanten. Alltså det här är ett spel som jag spelade jättemycket när jag gick i skolan. Och jag bara fick sån jävla nostalgi när jag såg det. Älskling, det här måste vi spela. Ja. Alltså det här måste vi spela. Det är så jävla... Michelle, har du spelat det? Tror jag. Visst är det när det ligger sina plastgrejer upp och ner? Ja, så ska man vända på det. 100 år sedan. Jag vet, eller hur? Spelklassikern Den försvunna diamanten har roat och engagerat barn och vuxna generationer. Äventyret inleds i Kairo och Tanger. Heter det så? Tanger? Tanger. Marocko. Jaha, jag bara Tanger. Längs vägen gömmer sig rövare så kan plundra dig på allt du äger. Det här måste vi spela, skitkul. Sen så hittade vi en skjut upp och samla in flest sedlar. Oliver, den här kostade 40 spänn vet jag. Ja. Och vi var så jävla taggade. Så då stoppar man alltså in massa pengar där så jag så. Tyckte vi att vi behövde. Sen så. Studenten är här, hur sjunger man på studenten? För vi har tagit studenten, för vi har tagit studenten, för vi har tagit studenten! Hej! Har du gjort det? Nej, min kusin tar studenten i sommar och jag såg en hel studentavdelning med ballonger, tallrikar, alltså koppar. Så att jag ringde min moster och bara: hallå! Jag är bullarer och det är svinbilligt, så att jag plockade på mig massor. Det finns mer i den andra påsen. Tallrikar, servetter, massa fint till studenten. Sköljmedel. Eller fan. Nej, det är tvättmedel. Det är tvättmedel. Alltså jag fick lära mig på Ullared. Jag var 26 år gammal när jag fick veta att tvättmedel finns i flytande form. Jag har alltid trott att tvättmedel är i pulver och sköljmedel är i flytande. Så det köpte jag, det var faktiskt Johan som uppmuntrade mig att köpa den. Sen så köpte vi 1, 2, 3, 4, 5 och ännu fler matlådor i de andra påsarna. De här svinbröd ska visa er. Så, en vanlig matlåda, så öppnar man den. Så har vi 2 avdelningar, så här kan det vara protein och kolhydrater och här kan det vara grönsaker till exempel. Så jävla bra. Och sen så köpte vi också matlådor som man gjorde på glas. Typ lasagne. Alltså det känns lite fräschare att ha matlådor på glas. Nu köpte jag några i plast ändå, men jag köpte några så här också. De här är lite större. Och vi köpte barnängens duschkräm. Billig som fan. Tackar. Ännu mer matlådor. Här har vi en. Och sen så köpte vi små också. Här har vi 1,6 liter och här har vi 0,75 liter.
Så den stora kan man ha till typ mer mat och den mindre kanske man kan ha till något annat. Men jäkligt nice med matlådor. Alltså vi hade massa matlådor förut, men vi ger ju bort så mycket mat till våra familj och nära och kära, och då liksom försvinner alla matlådorna också. Då får vi aldrig tillbaka. Titta, studentenservetter. Så jäkla fina. Alltså vi blir nog ganska många, så jag köpte 5 paket. Här kommer en till matlåda. Alltså nu har jag faktiskt redan tagit den här, men zippåsar är en stor kärlek för mig i livet. Fan, jag lägger alltid zippåsar. Jag lägger mitt smink i zippåsar när jag ska resa. Jag har smycken i zippåsar. Jag har mat i zippåsar. Jag har sås i zippåsar. Jag har allt i zippåsar. Det är fan det bästa vi har i Kina. Efter dig. Sen köpte jag såna här. Nu ska vi se. Vad fan tog den vägen? Jag köpte jättefina förvaringslådor på Ullared. Alltså jag älskar ju inredning, och när jag såg det här jag bara så jäkla billigt och bra. Jag minns inte vad de kostade. Så här ser den ut. En liten förvaringslåda i plast. Jag tänker att man kan ha tamponger, trosskydd eller liksom vad som helst. Och så ska jag ha den i skåpet i min lilla toalett här i lägenheten. So cute. Sen så köpte jag såna här också. Oh my god. I glas med ett bambulock. Fan vad nice, tänk att fylla upp den här med saft. Med saft? Ja. Det är ingen tillbringare tror jag. Jo, de här lägger man. Jo, de här lägger man i kylen. Är inte det typ såhär för ris och grejer, pasta? Nej, nej det är det inte. Vadå saft? Du kan lägga saft i de här, du kan ha vatten, du lägger dem i kylen sen. Du kan ha ris i också. Skratta inte åt mig, fattar du eller? Det är gjort av plast här inne för att vi ska kunna... Okej, okay, då tar jag tillbaka det. Ja, vad bra. Så här inne kan vi ha saft. Sen så har Oliver då köpt ögonbrynsfärg. Jag behöver den faktiskt. Ja. Det är ginger, okej? Okay? Nej, men alltså Oliver har ju fan de vackraste brynen vi någonsin har sett. Tack. Så, nej men alla säger det. Det är helt sjukt. Så ska ni ta tips efter någon så är det Oliver. Oliver klipper också sina tånaglar. Tacka fan för det. En gång om året. Exakt. Ta tillbaka. Nej. Ännu mer zippåsar. 3 liters. Oh my god. De var så jäkla billiga. Okej, nu kommer en ärlig sanning. Jag har ju köpt jättedyr handtvål i badrummet från Byredo. Och jag bara känner så här, fuck off, jag orkar inte gå och fylla på. Det är så jäkla dyrt, så att jag köpte en billig handtvål från Ullared. Och så öppnar man här, häller på, stänger Byredo-locket och så är nobody will know. Nobody's gonna know. Nobody's gonna know. Alla kommer veta efter den här videon. Sen så köpte vi också disktabletter. Jävlar vad vi diskar här hemma. Så det här är skitbra att passa på när man är på Ullared att köpa allt sånt som du behöver hem till ett bättre pris. Älskling, kolla. Mask. Ja, jag och Oliver gjorde en reel en gång där jag gjorde en hudvårdsrutin på honom. Och det var så jäkla uppskattat, så nu har jag köpt så här roliga masker. Vi har the tiger face, panda face, unicorn face och en till tiger face. Vi har ännu mer studentgrejer här, såna här serpentiner. Och nose strips, älskling, här har vi också. Wow. Det är de här, wow. Det är de här jag lägger på näsan. Och sen så får man bort alla porer. Titta här, hälsningar till studenten. Då har jag köpt en bok där alla Paulas gäster kan skriva en fin hälsning till henne här. Så fin, finns också på Ullared. I love it. Ännu mer koppar som det står studenten på. Här är den klämman som jag letat efter. Jag köpte en skitbra klämma. Också bara några kronor, och jag har letat efter en stor, och jag köpte en till Sandra också, så nu har vi varsin likadan. En pokal som man kan hänga runt Paula när hon springer ut. Ni vet, när man tar studenten så får man ju massa grejer hängande runt halsen. Då köpte jag en sån som hon kan få mig. Och jag köpte också årets student. En sån här, ni vet. Tada! Deodorant. Älskar spray deodorant, det bästa som finns. Ännu mer dekorationer till studenten, vi har ballonger. Vi har grattis till studenten bokstäver som man hänger längs väggen. Grattis till studenten som man sätter på en tårta. Ännu mer ballonger, alltså jag hittade så jäkla mycket. Såna här tandpetare typ med studenten hatt och flagga och allt vad det nu är. Och jag måste säga, allt det här som jag köpte till hennes student kostade typ bara 300 kronor. Alltså det var så jäkla billigt. Hade jag köpt den någon annanstans, typ här i Stockholm, så hade det blivit betydligt mycket dyrare. Vi köpte en balsamspray till Leona. Alltså jag älskar att fixa hennes hår. Det är
typ det bästa jag vet att göra flätor på henne. Och då är det nice att använda balsamspray eller typ eftersom hon har duschat. Oh, det luktar precis som jag minns. Det luktar typ bananasplitt. Örngott köpte jag också. Vi har jättestora kuddar som är 70-100 och vi har tappat bort dem örngotten. Och då köpte jag, det ska finnas en till i en annan påse, men då köpte jag två stycken vita. Kostade typ, om inte jag är helt fel, jag kommer inte ihåg, jag vill säga typ 40-50 kronor. I found some chocolate. Alltså, jag hittade M&M's choklad 400 gram. Det här var det bästa köpet från den här påsen. Älskling, du har glömt dem här. Oj, finns det kvar? Ja. Va? Japp. Jag vet vad, jag gick i kylen i helgen och kollade om det fanns kvar, jag rotade i hela kylen. Åh, du var så sugen. Ja, ah, nej, jag var riktigt kraving. Här har du, vill du ha en? Ja, jättegärna. Aluminiumfolie kostar också mycket mindre än att gå och köpa här hemma i en vanlig ICA-butik. Så det har vi inhandlat. Alltså Leona älskar ju Paw Patrol och så såg vi de här och tänkte att gud, den här måste vi köpa till henne. Kolla vad söt. Jättegullig, hon kom bli så glad. Sen så köpte jag lite trosor och strumpor. Det finns ju en otroligt stor barnavdelning på Ullared och vi köpte lite basic kläder till Leona. Superbra för henne på förskolan. Här har vi en basic t-shirt. Alltså det är så gulligt. Och sen så har vi en till basic t-shirt för svart. En basic långarmad i svart. En med trosor till mig, alltså fan, trosorna kostade, jag tror jag fick 5 par för typ, alltså om ens 50 kronor, jag kommer inte ihåg. Strumpor, ännu mer strumpor. På den här barnavdelningen så fanns det oändligt med skor till barn. Och vi hittade 2 jättesöta par till Leona. De är så gulliga, jag måste visa. Nej men alltså jag dör, titta vad fina de är. Och det är ett litet hjärta här bak. Det är typ strumpskor. Det här är väldigt mjukt material och de väger, jag skulle typ vilja väga de här skorna, för de väger typ 1 gram. Helt otroliga. Storlek 25. Alltså det är så gulligt. Sen har vi ett par till här. Kolla. Adidas skor. Hur gulliga är de här då? Men sån här liksom. Så. Alltså jag tycker att nya skor luktar jättegott. Jättesena. De här kommer hon bli så glad över. Men jag tror hon mest kommer bli glad över den här. Sen så hittade vi också Paw Patrol duschkampo till Lelle. Alltså shower gel and shampoo 2-in-1. Hur gullig är inte den? Men fan egentligen, den här var dyr. Den kostade typ 60 spänn. Men så värd. Sen så köpte lite städartiklar också. Jag älskar ju såna här städservetter. Det är typ det bästa som finns när man bara vill torka undan i köket lite snabbt och att det ska lukta gott. Så jag köpte sån här Siff. Och kolla här då. Nu kommer Oliver skratta. Köpte lite inredning då va. Alltså hur fin är inte denna? Nej men gud, det var inte. Det var ju inte ens ett hål. Är den fake snäck? Jag är full av skit. Ja, skitsamma, den är jättefin. Jag tänkte jag skulle ha den här uppe i hyllan någonstans, det tänkte jag var jättefin. Vi köpte ännu mer kläder till Leona. Hittade vi den här, jag tror den kostade typ 60-70 spänn. Nej, 99 kronor. En jättegosig tröja. Köpte också den här jättefina baddräkten. Kolla vad gullig. Den var ju jättesöt. Och den här är till Leona. Och den här är till Lovelia. Det är klart att tjejerna ska matcha. Mini chic. Så sen har vi en sko här som vi inte har köpt i Olivers. Vad fan gör den här? Ja, det. Där var den. Där var den. Har du lyftat sådär? Ja. Ännu mer kläder till Jonna. Vi hittade ett par byxor. Det var faktiskt Oliver som hittade de här 50 spänn Adidas byxor. Jag tycker de var jävligt ball. Jättekola. Faktiskt jättefina. Ännu mer tröjor. Här har vi en basic tröja till Jonna. Förskola. Till förskolan. Sen köpte vi strumpor också. Sån här anti-slip. Som jag tyckte var en bra idé. Jättegulliga strumpor och så har de sockerplast. Jättebra för gumman så att den inte halkar och slår sig. Har vi en till tröja här som jag tyckte var gullig. I just really like to be kind. Jag tycker den var jättegullig. Den här kostade också 99 kronor.
Och sen bra basic tröja hon kan ha här hemma hos oss. Sen så köpte jag en till grej till Jonas som jag tyckte var lite rolig. Du vet att jag har berättat mycket om att jag vill att hon ska här, kunna måla i duschen på väggarna. Mm. Och då hittade jag bath crayons. Alltså kritor som hon kan måla med i duschen. Och då är det, oj. Kan man måla med de här och sen kan man bara tvätta bort det från duschväggarna. Och det tyckte jag var lite rolig. Här kommer det andra angottet till den andra stora kudden som jag pratade om innan. Alltså, hur söta är inte de här? Det är Kellogg's flingor uppdelade i 1, 2, 3, 4, 8 pack. Mina favoriter är de som är jättemycket socker på. Och de, Coco Pops, Chocos. Inte de här pyttesmå utan de som är lite större. Men jag tycker att en sån här portion är lite för liten om jag ska vara helt ärlig. Sen så köpte jag en inredningsgrej som jag hittade som jag tyckte var jättefin. Den tänkte jag ha på bordet här bak. Oh. Den var jättefin. Så man kan antingen ha ett ljus i eller vatten och en blomma. Oj, den var ju jättefin. Ännu mer strumpor till Lelle, lilla tjejen. Här har vi en lip smacker. Alltså jag såg den här på Ullared med smak av strawberry och tyckte gud vad gulligt det här är. Sandra älskar såna här grejer. Så jag köpte en till henne men jag köpte också en till mig själv. Nu ska ni få se hemligheten. Det är läppbalsam. Det känns som att jag är 8 igen. Du måste lukta på mina läppar. Mm. Det här var ju kul, vill du testa? Nej. Okay. Jo, jag köpte en sista grej, fan innan batteriet dör här. Vi köpte den, vad fan är det? Dental. Oliver köpte lite tandkräm, skit i det. Jag köpte en jätterolig grej här. Alltså jag köpte ju sushigodis och sånt på hemmakväll när vi var uppe i Umeå. Och jag lovade att spela in en video kring det. Och så köpte jag en massa mat och så. Det är godis men ser ut som mat. Och så hittade jag den här. En pizzagodis! Alltså det är en hel pizza. Fast i godis. Det här är perfekt video om jag vill spela in. Jag tänker att vi ska försöka göra det nu i dagarna. Men det var här med mitt sista köp från Ullared. Det blev 4 kassar och totalen blev... Ja men fan, det var ju pappas grej här som jag glömde visa. De fick när vi kom hem. Pappa fick 5 tröjor, en skjorta, Gino fick också lite hundgodis. En kruka köpte jag också som står i fönstret här. Annars var det typ allt och... Mina damer och herrar, totalen blev 4788 kronor. Jag ser också här att mammas ljusslinga här. Köpte en jacka till morsan, nej en väst var det. För 300 spänn. Så vi fick ganska mycket för de här pengarna. Jag är jättenöjd med vår shopping på Ullared. Det var det, tack för att ni tittade. Och vill ni vara med när jag visar upp allt vi har köpt. Ses vi snart igen. Puss och kram. Hejdå.